allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Jag vet att ni vet vad det är dags för. Det är dags för den månliga NAKD-hallen. Jag tror jag inte behöver förklara så mycket mer än det, utan vi går rakt på sak. Den här videon är, som ni förstår, i betalt samarbete med NAKD och jag har som vanligt en rabattkod till er. MOAHYT ger er allihopa 30% rabatt på allt förutom rea. Och den här koden är giltig i en vecka från och med att den här videon har publicerats. All info om koden och alla länkar till alla plagg finns såklart och som vanligt i beskrivningen. Jag tycker att vi går rätt in. Jag tror att ni förstår. Jag brukar säga, nej, jag tror inte ni förstår hur taggad jag är, men jag tror att ni förstår hur taggad jag är. Här hör ni, såg en påse. Har jag beställt örhängen, tro? Jag älskar NAKD-smycken. Jag har flera av dem på mig idag, halsband och armband. Älskar deras grejer. Jag har typ, just det, de här. Oh my god, de här är så fina. Jag har jättemycket smycken från NAKD. Både ringar och örhängen. Många av mina favoriter är från NAKD. De här, hörni. De är så fina. Kolla på de här. Alltså jag älskar den här lilla detaljen med, är det en kvadrat. Och så lite diamanter. Två par liksom, väldigt tunna ringar. Det här är ju såna här perfekta ringar som man kan ha i hela tiden. Alltså, so cute. De har också så mycket fina silversmycken också. Men jag är ju en guldtjej. Jag älskar ju guld med diamanter. Så här, det är så jäkla fint, hörni. Jag har beställt ett par lågmidjade cargo jeans. De här ser så snygga ut i passform. Men ni vet ju att jag har testat många av NAKD's cargo jeans innan. Och de har verkligen inte passat mig och min kropp. Men dessa är ju liksom ett par vanliga jeans. Fast med cargo-detaljer med fickor på sidan. Så att därför tänkte jag att de här kommer nog passa mig så bra. Och de här är i en sån fin beige färg. Ser ni? Lite så här krämvit fast det är ändå en beige färg. Det här i höst med ett par boots och en kofta. Alltså så himla, himla snyggt. Jag hoppas att de här kommer sitta bra. Jag tog i min vanliga storlek, 34. Jag brukar ju gå ner typ de här från NAKD, de här jeansen. De har jag i storlek 32. För att de här är lite oversized vanligtvis. Men jag har de här jeansen ju i två andra färger och de har jag i 34. Så att jag tänkte att cargo pants ska ju vara lite loose tycker jag. Så att jag hoppas att de här sitter bra. Så tänker jag att vi kan testa med en kofta över så att vi ser. Gud vad gosig, jag dör. Nej men den här är så mjuk och skön. Det är alltså en brun kofta med knappar. Helt perfekt. Jag älskar koftor på hösten. Det är ett sånt liksom statement-plagg i min garderob under hösten. För jag är en sån som har mycket t-shirtar och linnen och sånt där. Och att bara slänga över en kofta, det är liksom comfort. Jag tänker att vi testar det här tillsammans. Okej, men koftan är ju en 10-poängare. Alltså jag älskar fitten på den här koftan. Den är liksom lite längre och har en V-ringning, knappar, långa ärmar. Alltså den här är så gosig. Den sticks lite grann, men inte sticksig som att den är oskön att ha på sig. Utan den är fortfarande jättemjuk. Jättefin. Alltså den här var så gosig. Kommer användas flitigt i höst. Sen cargobyxorna. Nej men de är så fina. De sitter exakt som jag ville att de skulle sitta. Så jag är så glad. Jag ska se på NAKD:s hemsida efter den här videon ifall de finns i fler färger. För att det här är... Nej men jag ska visa er i spegeln. De är så snygga. Alltså ni ser ju. Perfekt liksom lite loose fit i benen men de sitter ändå jättebra runt. Alltså ser ni hur perfekt de sitter runt hela midjan, i rumpan. De här är så snygga. Alltså verkligen, jag älskar att de enda liksom detaljerna är fickorna på benen. Och det är faktiskt riktiga fickor. Fan vad trevligt. Nej men de sitter så bra, jag älskar att de är lite low waist också. Helt amazing balls. En sak som jag är så exalterad över. Moa Mattsson släppte ju precis en ny kollektion med NAKD. Jag var inne, alltså literally 8 minuter efter att kollektionen släpptes. Jag hade reggat för förköp för att jag ville köpa de kortärmade stickade tröjorna. Nej men de var ju slut i min storlek såklart efter 8 minuter. Så att, och jag vågade inte chansa och beställa i en small. För att hon sa att de är redan oversized. Så att man ska ta sin vanliga storlek. Och jag är rädd att de hade blivit alldeles för oversized. Men jackan i beige fanns kvar i alla storlekar när jag beställde. Och det var liksom flera dagar efter att kollektionen släpptes. Så finns den här jackan kvar. Då vet jag inte ens vad ni har väntat på. För den är så snygg. Jag har ju alla tre kappor från hennes tidigare kollektion. Som jag får frågor om än idag. För jag använder dem varje höst. Alltså jag använder dem hela våren också. De är så fina. Och det här är ju liksom en fortsättning. En typ lilla syster till den kappan. Den har liksom...
en detalj här bak. Och sen har den även bälte och lite fler detaljer. Ändå typ samma passform med dubbelknäppig fram och sådär. Så att, vad väntar ni på? Det här är den perfekta höstkappan. Jag tänker att jag ska sätta på mig den och visa. För den, oh, den är så snygg. Jag hoppas att jag kan ha den här ikväll. Men det känns som att det kan bli lite varmt. För det är faktiskt varmt ute idag. Men den här, alltså, oh, inte för att jag behövde en till kappa. Men alltså, vet ni hur mycket jackor jag har rensat ut nu? Min syster ska komma hit om ett tag. Och jag har rensat ut hur mycket jackor som helst som hon ska kika på. Men Moa Mattssons jackor är none of them. För att alltså jag älskar hennes designs på jackor. Men ni ser ju, det här är ju perfektion. Alltså den är så fin i detaljerna. Jag älskar att ärmarna är lite mer vida så att man kan ha en tjockstickad tröja. Undrar om man nu skulle vilja ha det. Detaljerna här upp till. Dubbelknäppet, älskar det. Tycker det är så snyggt. Och sen då fickor. Som vanligt så här lite större fickor. Skitnice. Och sen då bälte till. Nej men den här är så snygg hörni. Alltså tips nu. 30% rabatt också. Glöm inte det. Jag gillar verkligen detaljen på ryggen också. Det gör otroligt mycket till kappan med bälte och lite detaljer och sådär. För de andra jackorna är ju helt plain. Väldigt oversized och de bara är skitsnygga. Men jag älskar den här typen av kappa också. För att det händer lite mer och gör en outfit lite roligare helt enkelt. Next up hörni. Ett tweed set. Om jag inte missminner mig. Jo, det här är från Josefin HJs kollektion. Här har vi byxorna till. Alltså, oh my god, vad de här är snygga. Jag funderar på om jag kanske ska ha det här setet ikväll. För det känns så snyggt. Alltså verkligen. Jackan till som är figursydd. Nej men den här är så jäkla fin. Alltså jag älskar alla detaljer med axelvaddarna. Och bara, oh, den är så fin hörni. Jag ska sätta på mig det här på en gång så ska ni få se. Hur snyggt det här sättet är på. Och vilken höstdröm det här är. Finns också i svart. Det här är bland det liksom kvinnligaste som jag har haft på mig. Om man nu kan säga så. Jag tror ni fattar. Alltså det här är så smickrande på kroppen. Med den här figursyningen som går liksom. Oh, nej men det här är så snyggt. Och att det är som en slit här. Man knäpper då med knappar. Eller såna här små knappar. Skitsmidigt. Och det går att knäppa hela vägen ner hit så att det blir, nej men alltså de här, så snyggt. Och med axelvaddarna också, det gör liksom allting ännu mer. Och byxorna, de sitter så himla fint. De är perfekta i längden på mig också. Alltså kolla in den här tjejen. Vad är det här för något? Alltså byxorna sitter som en smäck överallt. Alltså de är så fina. Det här är så snyggt. Jag funderar på att ha på mig det här setet ikväll. Eller i alla fall typ byxorna eller jackan. Beroende på hur uppklädd jag vill vara. För det här är ju så himla fint. Men jag tänker så här, alla plagg är till för att användas. Och ibland hittar man ursäkter till att inte klä upp sig. Och då tänker man fel. För alla tillfällen är tillfällen där man kan klä upp sig. Okej, med de applåderna. Nu ska vi se, vad har vi här då? Just det. Jag beställde faktiskt en klänning från Moa Mattssons kollektion som också fanns i alla storlekar. Den här är också en kandidat för kvällens event. Kolla vad fin stickad beige klänning. Den här hörni är så fin. Den är också så lång. Den här ska på omedelbums. Den här klänningen är så fin och mjuk och gosig och höst. Inspirerad. Alltså ser ni? Jag älskar att halsen är, går lite högre upp men är ganska bred så här om ni ser på själva ringningen. Jättefint då att man kan ha typ en liten spetstopp under. Men alltså den är så smickrande. Och den går, jag trodde att den skulle vara längre men jag är glad att den inte är mycket längre för att jag kommer kunna ha den här i vinter. När det är snö ute utan att hela klänningen blir liksom snöig. För den släpar inte i marken. I'm gonna show you a bit better. Här ser ni klänningen lite bättre. Och som ni ser, den går ju liksom hela vägen ner. Men den kommer liksom inte släpa i marken när jag har skor, om ni förstår. Men den här är så fin. Kolla bara hur fint stickat det är. Och den är ju, blir ju lite genomskinlig som ni ser. När man har en så här finstickad klänning på sig. Men inga problem alls att ha en svart BH under. Jag tycker inte att det gör någonting alls. Speciellt inte om man har en så här lite finare topp på sig. Men ni ser ju fint och smickrande den sitter på kroppen. Alltså, oj, oj, oj. Jag kom på att jag har beställt en stickad poncho och den här blir lite svår att visa till någon, alltså något av de här plaggen som jag beställt idag. Min tanke är att jag ska ha på mig den här för jag har ju många tröjor som är i, ja men i kashmirtyg eller bara överlag som är lite genomskinliga som är jättefina att ha en spetstopp under och nu blir det lite kallt till hösten. Och då fick jag en tanke att
varför inte bara ha en så här stickad poncho över en sån typ av tröja? För att de är fortfarande så himla fina, men är det lite kallt och man kanske vill ha på sig en viss typ av jacka under, jättesnyggt att styla med en stickad poncho. Så det är liksom en poloponcho och den har liksom inga armar utan den hänger bara över, om ni förstår. Det kommer ju inte bli något snyggt om jag visar den här på nu. Så jag kanske inte behöver göra den. Ni fattar, den kommer sitta så här och sen kommer den bara vara över, så mina armar kommer vara här igenom. Jag tänker att det här kan vara ett otroligt plagg att ha i garderoben och kommer att användas till mycket. Speciellt bara över en t-shirt eller en tunnare långärmad eller vad som helst. Det går att styla på jättemycket olika sätt. Next up har vi en svart klänning. Det är en ribbad klänning med lite högre polo. Den har axelvaddar och sen så är den lång. Perfekta höstklänningen till både vardags, jobb, skola men också festligheter. Du kan styla upp den här skit nice. Jag har också beställt, det sista jag ska visa er, en beige kavaj som jag tänkte styla ovanpå den här klänningen. Jag ska visa er på så får ni se hur snygg den är. Hörrni, det här är en sån måklänning. Det här känner jag mig så fin i. Jag älskar ju svart på hösten. Det är ju liksom höstens färg. Tillsammans med brunt tycker jag och värst. Anywho, älskade den här klänningen. Och mina damer och herrar, jag vet att många av er inte gillar axelvaddar, för de kan vara liksom ganska hårda och ni vet ser väldigt too much ut på mycket, tycker i alla fall jag. Det här var liksom de mjukaste axelvaddarna jag har känt. Det är som typ skumgummi bara, fast det är inte skumgummi, men ni fattar. Alltså de är jätte, alltså mjuka, så att de liksom, de är inte lika osköna som vissa axelvaddar kan vara. Superfin detalj till klänningen tycker jag. I really like it. Den är ribbad, den sitter så jävla snyggt överallt. Den går nästan hela vägen ner till fötterna. Jag ska visa er i spegeln lite närmare också. Den är så himla fin. Men jag tänker att vi ska sätta på kavajen också. Den här kavajen hörni, jättefin. En beige brun kavaj. Jag har ju en vit kavaj från NKD. Alla mina kavajer är från NKD, men NKDs kavajer är liksom bäst. Det är den bästa passformen, snyggaste passformen. De är liksom, finns i både tjockare och tunnare material. Jag älskar dem. Just nu har jag bara en beige tvillad kavaj. Den här är ju lite mer brunaktig. Den här känns lite mer vintage i färgen, om ni förstår. Skit snygg verkligen. Jag ska visa er på. Här har vi den. Hur snyggt tillsammans drar man ut ärmarna lite så här. Och sen kör man ett par typ sneakers till, eller ett par klackar, eller ett par boots. Det beror helt på vad man ska göra, tänker jag. Vad som är bekvämast och sådär. Styla upp med ett par klackar, skitsnyggt. Styla ner med ett par boots eller sneakers om du ska typ jobba. Alltså, skitsnygg outfit. Visst är den? Perfect, perfect. Jag ska visa i spegeln också, såklart. Kolla här. Vad snyggt. Nej men jag dör. Det här är, oj vilken snygg outfit. Nej men jag blev typ chockad. Det här är verkligen, it's really nice. Klänningen går dit ner som ni ser. Jag hade typ älskat att ha ett par sneakers, mina campus till det här. För att de kommer se så snygga och lite maffiga ut till den här outfiten. Men alltså ni ser ju, allting sitter så smickrande på kroppen. Jag älskar färgen på kavajen och liksom passformen. Och den här outfiten tillsammans var ju liksom 10 poäng. I'm super happy about it. Och där mina vänner var allt jag hade att visa för den här gången. Om ni har tyckt om något av de här plaggen eller spanat in någonting annat på NKDs otroliga sortiment, så har ni som sagt min rabattkod MOAHYT som ger er 30% rabatt på allt förutom rea i en hel vecka från att den här videon har publicerats. Länk till allting finns såklart i beskrivningen och även info om koden som ni kan spara ner om ni vill. Har ni tyckt om den här videon och gillar mina stylingvideos och vill ha fler stylingvideos både här och på TikTok, så får ni jättegärna trycka på en tummen upp på den här videon och prenumerera på kanalen så blir jag superduperglad. Och vill ni ha lite mer outfit content och lite mer liksom bilder på alla plaggen separat, så har ni min Instagram som ni kan följa om ni vill. Det är helt samma sak på TikTok också om ni inte följer mig där redan. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Ni är bäst. Puss och kram. Hejdå!